Estaba suena bien, ¿verdad? Oxo. ¿Ah? Oh. Och jag får ta på er fenegran ju. Ja. Vad har ni varit och hukt den? Ah, i skogen. På ekohallen, ja. Ja, där är mycket skog. Såg du den fina granen de hade där med ute? Den med de fina ljusen. Ha? De hade inga ljus i dag. Jo, den som stod i infarten. Det var sån här blåa ljus i den. Eller ni kanske var på dagen så det inte syntes. Vi såg den någon gång. Ja. Jag såg den. Och är det enda det var sån typ, var det lila eller hon? Ja, det är lila någonting. Som hängde ner ju. Lila?